något av svensk succé borta i Hollywood i natt. Men det gick inte riktigt så bra för alla. Nej, precis. Leif André, han spelar ju huvudrollen i den danska kortfilmen Knights of Fortune. Och han blev intervjuad. Och så här såg det ut. Svensk skuespiller, hvordan er det for jer at være på verdens største røde løber? Jeg kunne tænke, hvor var det på? Hvordan er det at være på den røde løber? Jeg er på verdens største røde carpet. Og være her. Røde måtte. Ja, det er okay. Det er okay. Ja, det er okay. Språkförbistring kanske? Ja, Leif, vi är oss nu direkt från Los Angeles. Hur kändes det där att hamna i live dansk tv på röda mattan? Ja, men alltså danskjävlarna, de pratade alltid så otydligt. Jag fattade inte att det var röda mattan. Sen sa han det, då sa jag så här, fantastiskt. Ja. Jag kan säga, det var inte... Det var häftigt. Va? Du var inte den enda som inte förstod vad som sa, ska jag säga. Vi var då... Ja. Nej, icke. Danskarna snackar ett språk som vi icke ibland förstår. Nej. Ja. Men hur gick men de förstår ju oss. Ja, det gör de ju. De förstår ju svenska väldigt bra. Men ja, hur gick precis. Det sen på röda mattan? Blev det bättre eller? Alltså, det var på ett sätt var en hemsk upplevelse. För det var, jag vet att det var cirka 1000 journalister där. Med kameror. Och det tog en evinnerlig tid. Och det var varmt som tusan. Det var så otroligt varmt. Det var liksom, det var ett tält. Alltså det var så här, ungefär... Jag tror att det var 1000 stycken journalister där med kameror. Så att, ja. Oj. Men säg inte då. Ja, vi ska säga det. Tyvärr vann ju inte den danska filmen här så det blev ingen Oscar till er. Men hur var ändå upplevelsen, skulle du säga, när du väl kommit förbi den röda mattan persen då? Det var ju fantastiskt att jag på ett sätt, det här är once in a lifetime. När kommer jag få med nästa gång och gå en Oscars? Nej, det kommer jag inte få med om. Så att, liksom, det var röda mattan och sen var det William Dafoe och sen var det Judy Foster, Al Pacino, bla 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 bla. Det var fantastiskt. Och sen var det gratis drinkar. Gratis öl, vin, hur mycket som helst. Ingen mat. Och klockan... Ingen mat. Ingen mat, men va? Varför inte då? Små snittar. Så här små som är som en gammal tioåring. Så här så, då gick jag och flimmade. Men man var jättehungrig. Ja, jag förstår det. Det är därför alla går på hamburgerrestaurang. Det var häftigt. Ja, jag förstår det. Tack så mycket Leif André för att vi fick störa dig mitt i natten. Sov så gott. Ja. Verkligen. Just det, så gott. Ja. Men jag måste bara säga, får jag säga en sak till? Ja, kör. Ja, men alltså, den här galan gick i politiskt tecken också. Ja. Eller hur? Och det var en som vann Oscar för det första från Ukraina. Och det tycker man ska hylla. Absolut. Ja, absolut. Och det är filmen Mariupol. Det är stort. Mm. Ja. Mm. Och då kan man tänka så här. Då kan man strunta i vilka kläder folk hade. Man ska tänka så här. Den människan har gjort någonting bra för Ukraina. Det vill avsluta med. Mm. Tack så mycket för det, Leif André. Viktigt att påminna oss om detta också. Det handlade ju en del om konflikten på Gaza också under gårdagens gala. Ja.